hon bara tagning S. Okej, alltså den är på okej nu. Är det på? Ja, alltså för länge sedan. Alltså allt vi sa nyss så det var tagning 1. Camilla är jättefattig, hon ska käka korvbröd. Ja, du vet ingenting. Moa är fattig och hon leker mobil. Totte är stek. Kolla vad röd hon är. Är det någon som har solkräm egentligen? Ja. Ja, det är därför jag glittrig. Det är mynt, den är så jävla nice. Den är fett tung. Fett cool. Fett cool. Fett cool. Fett cool. Hallå, Camilla, du säger till mig att filma fast du kollar inte ens. Oj. Ja. Det är det enda du har sagt så du bara vet. Det är det enda du har sagt. Hej. Fiskkorv! Bara själv. Fiskekorv. Fiskkorv. Ska jag ha fisk i den här? Som Marcus skulle säga om trollslända. Fiskebröd. Nej, flugspindel. Sparka bort bollen fort som fan. Okej, nu orkar inte jag hålla upp den här kameran. Aj! Kolla. Va? Moa på så bra glasögon. Det är så. Men de är... Alltså vad är det här för jävla låt? Den var ju skön.